Fast man ska inte prata för mycket om film och folk inte har sett dem. Så att, nu tänkte jag prata lite om Sagan om ringen. Så har all hälsa Sagan om ringen? Bra. Är det någon här som inte har sett Sagan om ringen? Upp med hand. Någon här som inte sett Sagan om ringen? Du har inte sett Sagan om ringen? Alltså vilken planet har du levt på de sista åren? Du, alla har sett Sagan om ringen, du. Du, till och med min pappa har sett Sagan om ringen. Och han har ändå varit död i 20 år. Okej, men jag berättar lite om Sagan om ringen. Så du försöker åka på så gott du går. Jag berättar lite om Sagan om ringen. Apropå Sagan om ringen. Har ni tänkt på att jag är ganska lik Gollum? Nu har ni tänkt på att jag lik Gollum, har ni gjort det? Det var ju schysst. Så det är vad ni har suttit och tänkt på. Så här har jag försökt vara så gullig och rolig jag kan hela kvällen. Och allt när jag suttit och tänkt så här, fan är lik Gollum. Ring som tycker jag är lik Aragorn. Nej. Legolas. Gimli. Den feta dvärgen. Fast Aragorn, han är ju bara så cool. Aragorn, han är bara så cool att han till och med krigar utan hjälm. Eller hur? Han bara svishar sitt hår så här, svish. Så bara dör Orchen så här. Han bara svishar sitt hår så här. Because I'm worth it. Men jag kan inte ens cykla på gatan och lägga ut att beskäftiga stockholmare stannar med sig. Man måste ha hjälm på sig. Nästa gång ska jag bara säga Aragorn. Fast klart, så han kanske hade varit på hälsokoll. Gud vad ni är tröga. Han hade varit på hälsokoll och doktorn hade sagt åt honom, du har så dåliga anlag så du kan lika bra kriga utan hjälm. Because I'm worth it. Fast de behöver inte se de här filmerna. Det är jävla bögfilmer, förstår du? Det är jävla bögfilmer. Alltså man håller bara på att böga sig hela filmen igenom. Alltså de här två hobbitarna, förstår du, Sam och Frodo. Alltså hela sista timmen, hela sista filmen är så här. Jag ska aldrig överge dig, master. Men jag ska aldrig överge dig. Vad bra du då? Jag ska aldrig överge dig. Du, nu hör inte jag vad du säger. Till slut vill man bara säga, men för helvete, kyss honom! Hob, kom ut! Men, och så vet du, den värsta fienden, vet Sauron, det är liksom det brinnande ögat. Du vet det brinnande ögat. Det såg inte ut som ett brinnande öga, tack så mycket! Ska vi se det brinnande kvinnligt könsarga? Och alla ringens bröder ska säga, okej, ingen får titta åt hållet, för det är jättefalt. Man dras mot dem, man tittar bort. Alltid bort. Man dras mot dem, det är jättefalt, man dras mot dem, man tittar bort. Alla måste titta bort, jättebort. Så jag vill leta lite dolce vita. Jag tittade på det, jag dras. Och jag tittade också, jag dras också. Therese Alzheimer. Ja, ingen fattar, fortsätt sketchen. Fast de behöver inte se de här filmerna. Alltså, alla filmer är dessutom exakt likadana. Exakt, alltså alla filmer börjar så här. En svart flod av ondska drar genom landet i form av 8 miljoner orcher. Och orcherna, förstår ni, är så jättefula, läskiga avgrundskrig. Lite ungefär som det här juryprogrammet, vet du det? Idol! Jag är Klabbe. Och så har vi en hjälplös stad i varje film. Vi har haft en hjälplös stad på gamla kvinnor och sjuka och barn. Oh, vi är bara gamla kvinnor och sjuka och barn. Den här hjälplösa staden. Vad ska vi göra? Vad ska vi göra? Och där kommer en svart flod av 8 miljoner klabbar av Gejerstam. Mycket har vi varit med om. Men det var det värsta. Vad ska ni göra? Hjälp.
Hjälp! Finns det ingen som kan hjälpa mig? Och så var 8 miljoner år så säger: vi vill bara hälsa! Men då kommer ringens brödraskap! Och det är Aragorn. Och Legolas. Och Legokloss. Och Ragnar Frisk! Och en spermie från min pung. Är det någon som har eld? Är det inte någon som har eld? Och alla de gamla och kvinnorna och sjuka i den hjälplösa staden säger: oh, vad kul! En prideparad! Och så finns det att de orcherna, de bara fullkomligt värdelösa krigare, eller hur? Ingen av dem kan slåss. Och jag kan inte hålla i ett svärd. Det är så fort någon av hjältarna kommer i närheten bara dör de så här. Det är verkligen sant så här. Gimli, yxa, orchen. Legolas, pilbåge. Orchen, Aragorn, because I'm worth it. Orchen, Ragnar Frisk, här kommer jag! Oh, hjälp! Orchen, Ragnar Frisk, snubblande nära sig det. Kommentatorn, aj, aj, aj. Och till slut en spermie från min pung fram till en av orcherna. Har du eld? Nu får ni applådera.